Mom Enough i samarbete med Plan International. Så den dagen jag väl bestämde att nu vill jag ha barn, och då var jag 29 och skulle fylla 30, då gick det inte. Och det gick inte på 3 år nästan. Så vi höll på att krångla ganska länge, jag och Kalle, och fick en del missfall på kuppen och innan det blev en bebis. Liksom. Det är ändå så att man har ju liksom en chans i månaden. Mm. Så att det känns ju så långt om man missar då. Så går, gör man de här testerna, nej det blev inte den här. Då är det liksom, alltså målet flyttas fram så långt. Det är inte så här att ah, men vi har en chans imorgon. Nej, vi har en chans om 4 veckor. Alltså steget blir ju så långt och tiden tickar ju ganska lätt iväg. Ja, visst. Och vi hade också så här, vi var i Thailand och sen åkte jag hem och gjorde Let's Dance. Och då missade vi så här 2 guldtillfällen liksom. Och det var också så här, ja men lite så här stressande och liksom, aha, ja då var det liksom, ja, 2 månader. Det är ändå en ganska stor del på 1 år. Mm.